min son kom hem och berättade att han hade anmält sig till konfirmationsläger nu i sommar. Varpå jag då fick gå på en föräldrainformation. Och där fick jag höra talas om att det ska ordnas ett läger även för föräldrar. Det lät väldigt spännande tyckte jag. Nästan sådär att jag gärna ville sträcka upp handen där och då och säga, jo men jag kommer. Är ni fler eller? Det lät som någonting som, det här kan kanske vara någonting som... Vi tänkte att det skulle bli rusning liksom, alltså att hela stans föräldrar skulle anmäla stå på kö. Sig. Liksom. Ja. Så att, så vi hetsade iväg de här mejlen. För att anmäla oss. Ja. Jo men vi fick plats på lägret. Mm. Och det är ju jätteroligt att få åka på läger som förälder också. Särskilt när man kanske har varit på konfirmationsläger tidigare. Och har liksom sin tonåring nu som ska gå igenom samma sak. Och få minnas tillbaka och så vidare. Mm. Och också liksom få dela den processen med den här tonåringen hemma. Men vi har inte bara varit på läger utan vi har även träffats under årets gång. Ungefär en torsdag i månaden. Mm. I gruppen då och följts åt. Och där har vi utgått ifrån den här frälsarkransen. Men den har liksom visat vägen om man säger. Vi har använt oss av den. Haft olika teman för varje gång vi har träffats. En av de saker som jag verkligen fastnade för. Egentligen den känslan som jag åkte iväg med första gången, den första torsdagen som vi skulle dit. Så var det torsdag kväll och så här, slutet på veckan, och helt trött och slut. Och så åkte jag ändå till den här gruppen och kände att jag har ingen aning om vad som ska hända nu. Alltså nu har någon annan har bestämt vad som ska hända. Och någonstans så var det så otroligt befriande att... Ja men så här, som vuxen människa som jobbar dagarna ända liksom och kommer hem och tar hand om familj och barn och sådär. Så har man ansvar, alltså från att man vaknar till att man går och lägger sig. Men det här blev som en, ja men alltså nästan som en flashback tillbaka till när man var 14 och konfirmerade sig liksom att man fick komma in i ett rum och så hade någon tänkt vad som ska hända. Nu har någon planerat vad vi ska prata om, vad vi ska göra. Kanske till och med dukat upp sånt här gott kyrka liksom. Vad vet jag. Ja. Mm. Ja. Alltså det har ju betytt otroligt mycket. Jag tror att för båda oss två så har det varit en väldig resa. Mm. Mm. Ett andrum i vardagen. Mm, verkligen. Som inte liksom, det ställdes inga krav. Det var totalt kravlöst. Mm. Det handlade bara om att ta sig dit. Och vara. Mm. Och i det växte ju fram någon typ av, alltså något utrymme att bara vara människa. Och för mig i alla fall en känsla av att när vi tänker på de här stora frågorna så sitter vi alla i samma båt. Så. Mm. Vi är alla på den här mänskliga resan tillsammans.